Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Och idag ska vi göra en enorm haul. Och den här videon är i samarbete med ingenting mindre än Look Fantastic. Och för er som inte vet det, så är jag numera en ambassadör för Look Fantastic. Så gör ett visst antal videor varje månad. Och idag tänkte jag att vi skulle göra en haul. Den här veckan som har det varit Black Week. Det har varit jättemycket reor och allting. Idag kör Look Fantastic en stor Cyber Monday rea liksom. Jättemycket av de här sakerna, kanske inte riktigt allting, men jättemycket av de här sakerna är nedsatt och de är ganska mycket nedsatt. Så jag rekommenderar att kika ner. Jag kommer lämna här nedanför videon både en reklamlänk om ni är sugna på att handla någonting, och givetvis den stora rabattkoden som jag är ganska säker är Maggie BF. Men i alla fall, och jag tänkte att jag skulle visa er det här. Jag hade tänkt att göra en try on haul idag, och det är ju alltså när jag testar sminket as we go. Men alltså jag var redan sminkad nu och jag tänkte att nej, men vi kör en vanlig traditionell haul. Ni älskar ju när jag pratar goingar, så låt oss hoppa rakt in i dagens video, hörni. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Let's go. Har ni handlat någonting roligt redan i helgen? Lova att lämna det här nedanför. Det första som jag har köpt är ifrån Zoeva. Och det här är då ett litet kit. Tanken är att man ska kunna hänga den här till exempel granen. Jag har redan öppnat den och kollat så att allting var i. Nej, men det är som ett litet kit då, som tanken är att man ska kunna hänga till exempel i julgranen. Och det här ser så fint. Vi ska se här. Jag börjar med att plocka ut ur kartongen. I den här då så är det 3 stycken saker. Det är en liten pensel först och främst. Och det är en liten Lux Powder Fusion borste. Skitsöt. Den här tänker jag ha. Jag har som en liten necessär, eller vad man ska säga, i min lite större handväska som jag har när jag ska åka på någonting lite, ja men du vet, över dagen eller sådär. Och där har jag lite sån här, och det är som en perfekt highlighterpensel. Så den här blir ju gör bra. Jag behöver inte lägga på all plast och skit. Så där har en liten del. Sen är det då deras Powerful Lip Shine Lip Gloss. Och kolla på den här färgen. Jag såg någon ha den här färgen på sig. Jag vill säga att det var Paulina Aspjung, men jag är inte säker. Men kolla på den här färgen. Och jävlar, frågan är, ska jag ta, vi kan väl göra en liten try on variant i den här haulen. Tycker ni inte det? Jag torkar bort det jag har på läpparna. Det är ett liquid lipstick från Sleek i den här färgen. Det här är Matte Me Ultra Smooth Matte Lip i Birthday Suit. Låt oss testa det här läppglanset. Okej. Det känns som ett ganska tjockt läppglans. Ganska tjockt, lite som ett lipplacker skulle jag säga, som är lite tjockare liksom. I love it, jättefin färg, ärligt talat. Nu hade jag ju ett liquid lipstick på mig så jag fick inte av allting under, men jättefint. Sedan har vi också deras Visionary Light Multi-Use Face Powder. Och det var den här som jag valde för att, när jag såg det här julkittet komma upp på sidan, för att jag satt med den här i min kundkorg redan. Alltså själva produkten i sig då. Och det här är alltså den, kolla bara. Kolla. Oj, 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 oj. Det är alltså en highlighter typ. Ni ser, jag vill att ni verkligen ska se embeddingen i den. Alltså snälla. Är det inte det snyggaste ni har sett i hela era liv? Kanske. Så den här får vi definitivt testa. Jag vill inte testa allting på läppar och sånt nu. Typ sånt här slänger vi iväg. För nu har vi testat läppglanset. Låt oss lägga på lite till. I love lip gloss. Men om ni vill se någonting specifikt i en video, så säg till. Kanske kan jag använda de här grejerna i nästa månad. Alltså nu i decembers video med Look Fantastic liksom. Så himla fin. Sedan köpte jag på eran förfrågan, för jag har fått så mycket frågor om det här, så jag tänkte att jag köper det så kan vi prata om det. Det här är alltså Peter Thomas Roth, deras Water Drench Moisture Pair. Och i den här så är det alltså deras Water Drench Hyaluronic Cloud Cream och deras Cloud Hydrating Eye Gel. Och jag tänkte att det blir väl tandsaltan perfekt. Jag älskar ju julkit, så det är alltså deras, nu ska vi se här, själva krämen då i en full size, 50 ml. Det är alltså en 30% hyaluronic acid komplex som ska dra fukt och hjälpa till att låsa in fukt i huden i 72 timmar. Och sedan är det då
ögonkrämen till det. Det var framförallt ögonkrämen som jag fick jättemycket bra frågor nu, för att det var jättemånga av er som hade sett de här kitten. Så därför tänkte jag att jag skulle testa dem. Så ska jag bära in dem i mitt badrumsskåp direkt. Jag plockar in den här ifall jag ska ta ett foto eller så och visa er på Instagram sen. Men de här ska jag definitivt börja tänka, testa direkt, så ni får skriva sen, så lovar jag att svara på vad jag tyckte. Jag har, jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Oj, nu rev jag ner halva sminkbordet framför mig. Det går bra, då har vi mer plats nu då. Jag köpte 2 stycken ögonskuggspaletter ifrån ingenting mindre än Lottie London. Och det här är en collab med Leila Loves. Och jag vet inte riktigt vem denna personen är, men de här såg så fina ut. Jag kunde inte låta bli de här. Det här är alltså Miami 9-piece pigment palette och Ibiza 9-piece pigment palette. Och kolla bara, kolla den här lila här uppe och den här typ gröna där. Det är typ som en blandning mellan en neongrön och en pastellgrön. Löjligt taggad på de här. De här kostar typ ingenting. Jag hoppas att de här är trevliga. Det kommer bara med en liten sleeve så här, men alltså de här ser så himla fina ut. De här skimrarna ser magiska ut. Så de här måste vi definitivt testa snart. Så roligt. Vad har vi mer i den här lilla boxen? Maxa roligt. Nu har jag lite mer saker. Och vet ni vad jag precis rev ner? Jag rev ner alla mina tops. Det går bra nu. Sedan så har jag tänkt att testa Giorgio Armani's Power Fabric Foundation. Och den här valde jag i färgen 3.5. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Mörkt. Lite för mörkt. Den här kanske vi får spara lite till senare i vår dag. Men det här är alltså Giorgio Armani's Power Fabric. Och det är en Long Wear High Cover Foundation. Och jag tycker det är så svårt med färger att beställa. Även om jag tycker det är bra. Alltså att de har bra beskrivningar. Det var inga bra beskrivningar på den här, varken på Look Fantastic hemsida eller Giorgio Armani's egna hemsida. Men det här ska i alla fall vara deras fulltäckande super long wear foundation. Jag kanske får köpa en ljusare och blanda ihop dem med. Det har jag ingenting emot. Super super trevlig. Jag tror att jag kommer tycka om den här utifrån andra människor som tycker om den, och sen alltså när jag jämför mina preferenser med andra människor som tycker om den, så tror jag att jag kommer tycka om den här. Så det blir roligt. I basväg så har jag lite fler saker. Bland annat har jag fått flera förfrågningar sista månaderna kanske. Jag har ju skrivit upp så mycket jag kan i mitt anteckningsblock, eftersom det har varit så himla mycket adventskalendrar. Och då har jag skrivit upp sånt som ni frågar om mycket, så att jag kan testa det nu då när det börjar bli klart. Och det här är ett märke som jag får väldigt mycket frågor om. Det är Ciate London, som från början är ett nagellacksmärke. Och det här är deras Everyday VK-serie. Det är deras Coconut Setting Powder och deras Dewy Coconut Setting Mist. Och den här jävla flaskan, hörni, den är så jävla fin. Ni ska få se. Ni ska få se. Oj, oj, oj. Kom igen. Alltså, kolla. Ursäkta, liksom. Jag får hourglass vibes av den här. I'm excited. Luktar jättemycket kokos. Men alltså, den här är så himla fin. I'm very excited. Och så, när jag då köpte den här, så såg jag ju då att pudret var nedsatt. Så jag tänkte att jag redan kollade på det också då. Det är Coconut Setting Powder. Vi ska få se det också, tänkte jag. Vet att jag inte kan öppna någonting med de här closen. Och kolla bara så vacker förpackning. Så himla fin. Oh, så de här tänker jag definitivt att vi måste testa. Vad vill ni mer se från Ciate? Det har liksom varit mer allmänna förfrågningar om märket. Mer än så här, testa den här produkten eller testa den här produkten. Så har ni några tankar, så let me know. Sedan så öppnade jag också YSLs adventskalender här på kanalen, om ni vet det. Och då fick jag Touche Eclat. Och jag tänkte göra en jämförelse på originalet Touche Eclat och deras Touche Eclat High Cover. Och det här är i Vanilla 0.5. Och den ser alltså ut precis som Touche Eclat, fast den har en svart markering på framsidan. Så jag tänkte att vi skulle göra ett någon typ av skillnadtest på de här. Den här hade fått jättebra betyg. Jag visste typ inte att de hade en Touche Eclat med typ en mer täckningsgrad. Så jag är jättetaggad på testen här. Så det får vi göra med den där andra då, som jag har originalet Touche Eclat. Men den här ska tydligen vara skitbra. Och den har då high coverage, den ska vara återfuktande, den ska vara väldigt trevlig. Så den ser jag fram emot. Sedan vet ni att jag har varit på jakt efter en ny highlighterpensel i ganska många månader. Och jag har tänkt att den här penseln ska jag köpa 1000 gånger om. Men det slog över nu när Angelica Nyqvist igen pratade om dem. Och det är ju då det här. Det här är Sigmas F03. Vi tar ut den ur förpackningen, tänker jag. Och så bara kör vi.
Om ni vill så kan vi testa den lite också, jag ska bara komma in i den. Men det här ska ju tydligen vara en av marknadens absolut favoriter, eller bästa highlighterpenslar. Som ni vet så tycker jag att Linda Hallberg Cosmetics highlighterpensel är absolut fantastisk. Och jag har börjat använda den igen. Men ja, jag vill ha ett annat alternativ helt enkelt. Och jag älskar Sigma penslar. Så, oh. Okej, det här kan ju bli riktigt bra om jag ska vara ärlig. Det här är alltså High Cheekbone Highlighter. Den ser riktigt, riktigt bra ut. Den är ganska tung, vilket jag tycker är gött. Vad är highlighten som jag hade på mig idag? Jag har Glow & Get It från Gloss Gods på mig. Nu ska vi se. Jag lägger lite till. Oh! Den känns mycket bra. Som sagt, den här har jag tänkt i flera år att jag ska köpa. Men det har liksom inte blivit av. Ja, mycket lovande pensel. Den ser vi fram emot, hörni. Sedan har vi lite NARS. NARS är ju ett märke som jag verkligen har tyckt mer och mer om. Och det känns väldigt lyxigt för mig. Även om det kanske inte är superexklusivt längre, så tycker jag att NARS är ett väldigt roligt märke. Och jag har testat väldigt lite ifrån NARS. Så jag bestämde mig för den här. Det här är deras Overlast Cheek Palette. Och det här är ju skitkul, tycker jag. Den är så fin. Kolla bara förpackningen. Förlåt, det är helt strukturigt och bara gorgeous. Men kolla insidan. Wow! Det här är ju mig som är väldigt, väldigt ljus, väldigt blek. Det här är ju en dröm. Tre perfekta såhär kindfärger, bronzer, rouge. Och tre jättefina highlighters. Jag är orimligt taggad på den här. Det är Tied Up, Deep Down, Drift, Let It Burn, Get Lost och Body Talk heter då färgen i den här. Men alltså den är så himla fin. Jag kunde inte noga alltså. Look Fantastic får ett superpris för mig, för att de har så himla mycket roligt. Och jag pratade om det här senast med några av mina andra men typ kreatörskompisar, influencerkompisar och sånt, att det är så många kedjor så här på Black Friday och Cyber Monday och så, som inte ens har några direkta rabatter. Alltså visst, de har så här 20% på allt, och det är jättebra såklart. Men då har de höjt priserna innan eller plockat ut saker, eller kit och sånt ingår inte. På Look Fantastic så är det så jävla mycket som är nedsatt, och det tycker jag är så himla roligt. Jag har beställt en mer sak idag, för det ser ni att jag behöver. Jag har köpt lite läppprodukter också i brist på bättre. Jag har köpt bland annat Lottie London Oil Slick. Och det är alltså en lip oil som har en sån här rosa tint. Jädra fin. Lottie London är jätte, jättebilligt märke. Så det ska bli jättekul att se. Det här är det för en Extra Cherries. Men alltså den är så himla fin. Sedan köpte jag också den här för att jag kunde inte låta bli. Lime Crime, deras Chart Toppers. Och det är ett limited edition 2-piece set. Och det är då två stycken läppglans. Den här ni ser kanske, men jag tar ut dem ändå. Två stycken läppglans då. Det är ett som är genomskinligt och ett som är så jävla fint orange. Typ rött orange. Och för er som inte vet det, eller som så, jag har ju släppt en egen palett precis nu i fredags. Och jag tror att den här som heter Flirty Cherry då kommer passa den så himla fin. Så jag tänkte faktiskt att jag ska använda den här imorgon och med min egna palett, för att jag tror att den här kommer passa på så himla fint. Det var en anledning till att jag beställde faktiskt just det här kittet. Men de här ska tydligen också vara jättebra. De har fått svinfint betyg. Från Lottie London också så har jag en, jag vet inte vad de kallar dem här, Metallic Eyeshadow bara. Och det här är, alltså jag har öppnat den här redan för att jag var tvungen, jag är så besatt. Det här är som, jag kan inte ta bort den här lilla. Men det är som en, ni vet att jag inte gillar. Nu ska vi se, jag kan kladda här på mig själv. Oj, nu bara tog jag det här locket och la emot. Kolla pigmenteringen. Jag gillar inte lösa produkter så himla mycket. Jag ska bara jobba in det här lite så att ni verkligen ser. Så att det inte ligger på huden bara. Jag gillar inte lösa produkter så himla mycket, men kolla den här. Jag såg någon youtuber, jag tror att det var Missa. Makeup Missa. Som Miss A, jag vet inte, jag tror att man säger Missa. Förlåt. Och kolla den här. What the fuck. Så jag tänkte att jag faktiskt skulle göra någonting kul med den här. Men snälla, ser ni metallisk eller? Den här kostade inte ens. Oj. Nu gjorde jag på min näsa. Nej. Ja, nu får jag ha lite röd ögonskugga där. Sorry guys. Men alltså, jag var bara tvungen den här. Jag är helt löjligt besatt. Ser ni hur fin den är? Vad ska jag lägga allt det här nu då? På mina leggings. De får jag ändå åka i tvätten så det går bra. Men alltså shit alltså. Jag kunde bara inte köpa den här. Jag måste göra en look med den. Löjligt besatt, och om de här, det här är så fin på ögonen som jag tror att den kommer vara, då ska jag beställa fler. Läppprodukter var vi på, och den här, ni vet att jag älskar Smashbox, och då menar jag
älskar Smashbox med hela mitt hjärta och halva mina ben. Alltså jag gör verkligen det. Och jag har verkligen inte hängt med på Smashbox, men alltså kolla det här. Det här är alltså 3 stycken full size lipsticks i deras julkollektionsförpackning då, och det är deras Be Legendary Lipstick Trio, och det är 3 stycken då. Det är, ni kan ju få se de här. De här är, om jag inte missminner mig, för det fanns 2 olika. Nu ska vi se här. Åh, jag kommer inte komma in i den här, jag kan inte visa er. Jag är ledsen, jag har inget vast här, jag har en pincett i och för sig. Men det här är, det fanns alltså 4 stycken olika varianter. Men alltså de här är, de här såg så fina ut. De är röda, och jag vet att jag absolut inte behöver flera röda läppstift, men alltså jag kunde inte låta bli. Jag ska bara se om jag kan få komma in i den här. Men alltså jag kunde inte låta bli, den här var så fin så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag har redan köpt lite ifrån deras julkollektion, som ni vet kanske om ni har följt mig, så fint. Och så ligger de då 3 små lipsticks i den här. Första då heter Be Legendary i Easy. Kolla den här. Det är typ samma typ av ton som jag har på mig nu, fast i ett läppstift då. Så jävla fin. Sedan har vi då, nu ska vi se här, de här jävla naglarna. Åh, kolla den här. Det här heter Get Fired. Det är som riktigt, riktigt varm röd. Jag tror också att den här kommer passa min palett som en jävla dröm. Och sedan, sista färgen då, har vi Black Cherry. Och kolla den här. Jag dör. Så, jag kunde inte låta bli att köpa det här lilla triot ifrån Smashbox. I love it. MAC har släppt sin julkollektion, och det här är egentligen det enda som verkligen följer mig i smaken. Jag gillade ett läppglans också, men det var en limited edition färg, jag kommer inte in och använda den tillräckligt, och sen kommer den inte gå att få tag i, och då kommer ni vara arga på mig för att jag använder det. Så, men den här var jag tvungen att ha. Jag är tvungen att ha någonting från julkollektionen. MAC gör alltid så himla rolig. Det här är i alla fall deras Flashing Eyes Extra Dimension Skin Finish Trio. Och kolla bara, wow. Kolla vad fin den är. Jag kan inte hålla mig. Oh my god, så jävla fin. Löjligt fin, alltså hur, oh. Så den här var jag tvungen att köpa i alla fall, för att jag vill alltid ha någonting från julkollektionerna. För MAC gör ju några av marknadens roligaste kollektioner tycker jag. Så den fick få med mig hem. Till en kommande video också, så tänkte jag, det är många av er som ber om borstråd. Och jag tänkte att jag skulle försöka hitta några bättre tips när ni säger till exempel, men jag kan bara köpa det här och det här för de här pengarna. Glow, som är ett märke, det heter så här, Glow med ett enkel V. Det här är ett eye makeup brushes med 5 stycken borstar för 100 spänn. Den kommer så här, jag har redan tittat på den här faktiskt, jag var så nyfiken på hur de ser ut. Kommer en sån här, och sen så är det då 5 stycken penslar i relativt normal storlek, som då inte är superkorta sånt. Det är en snedskuren, 2 stycken fluffigare, en påpackning ganska liten och en större påpackning. Det här är ju typ allt man behöver i ögonskuggsväg, 100 spänn. Jag hoppas att de här är bra, de hade fått jättefin recension. Så jag tänker att vi definitivt ska testa så här, så att jag enklare kan liksom säga så här. Köp de här, om någon skriver till mig, jag behöver köpa nya, eller jag ska köpa mina första sminkborstar eller whatever. Då vill jag ha någonting riktigt bra, för er som kanske inte vill köpa ett fullt set innan ni vet vad det är. Och då tänkte jag att det här kanske kan vara ett alternativ. Men vi får se, jag får återkomma om det. Pixie har släppt 2 stycken nya små paletter. Det här är deras look palette i eye, eller en eye och cheek palette i look palette. Och den här är i färgerna, nu ska vi se, Festive Fairy och Golden Goddess. Och den fanns 2, jag köpte båda, jag älskar Pixie, jag pratar ofta om Pixie på kanalen. Och jag bara, wow, det är glitter! Alltså gud, det är alltså i min mening då en bronzer, en skimrig bronzer eller en mörk highlighter. Ett glitter, det ser ut som att vara samma som Glittery Icons, som är mina favoriter. Och 3 stycken ögonskuggor. Perfektion. Alltså det här är löjligt bra. Alltså den här kan man göra världens roligaste looks med, och du kan variera massor. Det här måste ju vara det bästa liksom som Pixie har släppt på väldigt länge. Och det var den jag ville ha, men jag kunde inte låta bli den andra heller. Och det här är då samma princip. Här är det typ ett blush med då highlighter, skuggor och sen ett glitter. Och jag tror att som sagt att de här glittren är identiska med de som är i Glittery Eye Quads.
Och för er som inte vet vilka det är, så är det de här fyra. Alltså det är fyrkantiga gröna paletter så här som från Pixi, med fyra stycken glitterskuggor. Och det är de bästa glitterskuggorna på marknaden. Och de här är så roliga, så himla fina. Jag kommer definitivt göra lite såna här snabba Instagram tutorials med de här, för de är så himla fina, så himla roligt och så himla bra pris. Sen kommer vi faktiskt till de tre sista grejerna, och det som jag antagligen är mest taggad på av allting. Jag har köpt någonting. De här har jag köpt av den enkla anledningen att Margareta ville unna sig. Och jävla vad hon ville unna sig. Jag har köpt tre stycken paletter ifrån Viseart. Och för er som inte vet vad Viseart är, så är Viseart ett väldigt väldigt dyrt pro-märke som inte är att leka med. Och jag har aldrig testat en enda skugga från Viseart. Och de är ju så omtyckta, så jag tänker att jag börjar visa er. Det första som jag har köpt är Editorial Bright. Och ni kommer förstå varför jag köpte den här. Jag vet att jag har varit väldigt neutral i några månader. That's about to end. Åh! Kolla regnbågspaletten. De här är också magnetiska, så man kan stoppa dem i vilken palett man vill. Svin liksom... enkla förpackningar, för det är pro-paletter. Alltså det här är sådana som skulle vara perfekta i ett makeup-artist-kit etc. I'm in love. I love you. Jag är så taggad på den här. Men när de här kom hem, hur mycket jag än älskar regnbåge, tro mig, de här kommer vi ha så roligt med, så är jag väldigt burrig just nu. Förutom att jag använder väldigt mycket röda skuggor givetvis, eftersom min egna palett har släppts, så är jag väldigt burrig. Jag gillar mörkare looks, jag gillar lite mer grunge, lite mer. Och jag är så glad att jag valde den här. Det här är alltså deras Dark Mats. Exquisite. Alltså jävlar vad fin. När jag ser den här så tänker jag på hösten och Burrit Lalla. Alltså det här är fantastiskt. Man kan också använda den givetvis året runt. Men alltså jag är förälskad i färgkombinationen av det här. Det är helt fantastiskt. Så det ska bli så himla roligt att leka med den här och Editorial Bright. Sedan köpte jag en liten, det var egentligen den jag la i kundkorgen först, och sen så blev det de här också för att jag har inga stopp i huvudet. Det här är deras Petit Pro och det är i Apricotin. Och den här tänkte jag lägga i min lilla, den necessär jag pratade om tidigare. Den kommer så här och det är en minipalett. Och det är Viseart's originalformula, ingenting konstigt, men de kommer i en mindre pärn. Samma sak här, de är magnetiska så du kan slänga om dem hur mycket du vill om du har flera och sådär. Fyra stycken matta, fyra stycken skimriga. Och den här är så himla söt. Alltså hur perfekt är inte den här? Den här fanns i massa uppställningar. Men jag tyckte att det här är ändå det som jag kommer att kunna, alltså, använda allra mest. Och jag är så glad att jag valde dem. De är så fina. Så vi måste definitivt testa The Luxury Luxury Eyeshadow Palettes från Viseart. And I am very excited. Det är så jag känner, hörni. Gud vad lång den här haulen blev, det är så roligt att haula. Glöm inte bort att använda min rabattkod här nedanför. Följ länkarna om ni ändå bestämmer er att handla. Lämna jättegärna kommentar vad ni redan har handlat på Black Week, Cyber Monday, allting. Och om ni som sagt har lite mer utrymme för budgeten, så finns det en länk här nere som ni jättegärna får handla vid. Grymma rabatter från Look Fantastic. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!